menar du nu att typ, han ska göra saker och åka i lianer eller sånt? Mm. Du kan hitta rymddelar. Det är lite överallt. Rymddelar kanske. Masken, träd och sånt. Mm. Kör man det ute i banor sådär, eller kör man bara springer runt fritt så? Jag tror att man ska springa runt fritt och så ska man hitta delar. Kan man gå så här uppdrag som finns överallt? Ja, man kan kanske hitta kanske någon kanske minigorilla vaktar den rymddelen som man måste. Vad händer sen när man har hittat alla rymddelar? Då måste man försöka, då ska man försöka komma till sitt läger, tillbaka till sitt läger, eller att bygga ett nytt läger. Och att bygga den rymdraketen och åka upp till rymden och att åka in i en dimension.